Hur är du på att bjuda på dig själv och släppa in folk och dela med dig? Det är jag ganska bra på. Ja. När jag väl står på scen i alla fall. Här, annars kan det vara, lite innan kan jag vara lite nervös och sådär, lite blyg. Men på scen, då släpper jag alldeles. Vad är det som gör att du trivs där i så fall? Och... Ja, men det är hela grejen att liksom bara släppa lös och liksom sjunga. Men jag blir jättetaggad. Lycka till! Hej! Hej! Hur känns det? Jag är lite nervös faktiskt. Lite pirrig? Ja, men nu jäklar. Nu kör vi. Vad gör dig till idolvinnare 2010? Oj. Får fråga min lillebror. Det är han som gör så att jag har gjort att jag är här. Så att... Tyckte han att nu är det dags för dig att söka? Nu är det dags, ja. Vad hade du tänkt att köra för oss? Jag tänkte köra Pixielott. Here we go again. Kör när du är redo. Ja. All my friends are going out, but I've been thinking. I got this banging in my head, boom, boom, boom. I'll be the last one on the dance floor. When this party ends, when this party ends. Då skulle det vara kul att höra något med mer power också. Med mer power? Ja, lite mer tryck. Det är väldigt svag röst. Det är mer svag. Alltså, jag är mer ute efter en styrka. Ja. För det låter lite så här. Ja, men precis. When it goes, when it goes. Du vill ha lite mer volym. Precis. Nu ska vi se. Vad kan vi ta då? Oh, men gud. Kom igen nu då. Förlåt, alltså, jag kommer verkligen inte på. Ingen fara. 'Cause I need you more than ever. Okay. Alltså någon en större ballad med liksom full output. Ja, just det. Ja, men And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight. Skitbra. Tycker du det? Ja, men du måste jobba på självförtroende. Någon som ser ut som dig, som har den där looken och den rösten, måste ha liksom gagga-attityd. Ja, annars blir det liksom... Nej, men man förväntar sig något helt annat än att du skyller på att det var lillebrorsan som anmälde dig. Du måste ta det på allvar. Absolut. Där har du den. Oh, vi ses i Stockholm! Fy fan! Och tänk på att alltid ta i... Fy fan vad nice! Yeah. Ja, alla tecken tyder på att det var något speciellt med Minna, som nu alltså ska hem och gagga upp sig lite inför slutaudition.